var nära ögat för Terry i ett trick som gjordes första gången 1939 i filmen Diligensen. Indianen i den här västernklassiken som gjorde John Wayne till stjärna var en före detta rodeomästare, Jackie McCannat. Det här unika och djärva tricket gjorde honom till stjärna på hans eget område. Samma år gjorde han ett annat stunttrick som var ännu ett strå vassare när han spelade hjältens roll i Zorros ryttare. Han tog sig inte bara fram under hästarna och vagnen. Han gjorde också en volt och klättrade upp på diligensen igen. Tack vare sin uppfinningsrikedom i fråga om nya trick och de säkerhetsanordningar som följde med dem betraktas Jackie McCannat som mannen som skrev stuntmännens ABC-bok. I jakten på den försvunna skatten då skulle hästarna ersättas av en 5 tons lastbil för första gången i stuntscenernas historia. Regissören Steven Spielberg hade planerat scenen. Tillsammans med regiassistenten Mickey Moore och stuntkoordinatorn Glenn Randall började de förbereda filmningen av den. Problemet var i princip att få fram bästa möjliga effekter med minsta möjliga risk för stuntmannen Terry Leonard. At various times, I'm not trying to make it sound like every time you go out you're staring a grim reaper in the face. It's wrong. But that, you never anticipate that. You try and work out everything where you have an escape route, and you never look at it as designing a stunt to hurt. It's like a football play. You design to score. Ja, Terry låter optimistisk, men ingen har glömt missödet i den maskerade ryttaren. På morgonen när den stora stuntscenen ska filmas. Glenn Randall kontrollerar att vägen är i ordning och att hela teamet är på alerten. Terry kryper in under bilen för en sista koll. Han behöver mer utrymme. En ränna grävs för honom. Glenn och Terry har gjort massor av filmer tillsammans under årens lopp. Mellan dem råder ett tyst samförstånd. I det här fallet var det självklart att Terry skulle göra tricket bara om det var Glenn som körde bilen. Det började bli dags att starta kamerorna och att kolla och dubbelkolla all utrustning och alla signaler. Standby, this is picture. Right. Okay, turn it on and roll cameras. Själva hjärtat i stuntscenen, The Gag, som Amerikas proffs kallade. Den här lastbilen har helt och hållet specialbyggts för den här filmen. 3 dagar ägnades åt att filma just den här sekvensen av lastbilsjakten. Att ta sig in under bilen i hela 6 sekunder såg farligt ut. Och det var farligt. The adrenaline rush, it's a high, like, I mean, I'm not into drugs or anything, but when people talk about a high, when you do stunts, you get a natural high that I guarantee you nobody in the world can match. It's like driving race cars or anything. It's like going on to a football field before a big game, you know, you're pumped. Nu är det dags för Terry att varva ner. Den andra Indiana Jones, undertecknad alltså, ja, skådespelaren, tar på sig skydd och gör sig klar för några närbilder av när han släpas efter bilen. I'm sure it's not dangerous. See, if it was dangerous, they would wait until we got more of the movie done. Or several talking things to do yet, and they wouldn't. I think they're pretty sure my mouth will survive. That's when you really have to start worrying. I mean, you still got stunts to do after you've done all the talking. You think you'll get your head out of the car? Well, no big use. I will. I will if I know that. Otherwise, they won't know it's me. You bet. Start. You ready, Gary? All right. Let's roll cameras. Speed. What's happening? Speed? Okay, yeah.
going pick it right up going now. Pick it faster, right faster, up faster, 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 faster. Pick it up, Gene. I en actionfilm har skådespelaren och hans stuntman ett nära samarbete under större delen av filmningen. Slutresultatet av våra gemensamma ansträngningar bör vara så att till och med våra bästa vänner har svårt att se skillnad på oss. Lastbilsjakten. Drygt 50 olika stuntmoment med 13 olika stuntmän. Som var och en fungerar perfekt. Inga misstag, inga skador. Det krävdes 5 veckors lång och hård filmning för en sekvens på 6 minuter i den färdiga filmen. Massor av frän action, men kom ihåg att det är bara på låtsas. Än en gång springer Indiana Jones för livet och klarar sig med ett nödrop. Under sina äventyr i 3 världsdelar så blir han tvungen att överlista skurkarna i såna här knepiga situationer. Handlingen i filmen är enkel, spännande men också komisk. Hjälten svävar i ständig fara i scener som har inspirerats av många olika filmer från förr. Att minnas det förflutna är en sak. Att få det leva upp på nytt är något helt annat. Steven Spielberg, regissör för Hajen, slog sig ihop med George Lucas som skapade Stjärnornas krig. För att försöka sig på en ny form av underhållningsfilm som ingen av dem har gjort förut. Producenterna medger gärna att filmen hämtat mycket från matinéernas spännande kortfilmserier och 40- och 50-talets B-filmer. Vilket för oss fram till vår hjältinna, Marion Ravenwood. Kick your lousy hands off! Hon spelas av Karen Allen och är tuff och självsäker. Men faktum kvarstår. Hon är och förblir en kvinna i nöd. Well, I can be reasonable. That time is past. You don't need that. Please. I'll tell you everything. Yes. I know you will. In 2 minutes, those spears will touch. When they do, you die. Kvinnor i nöd, en vanlig företeelse i rysarfilmerna. Den här intensiva scenen i FBI jagar svarta draken fick publiken att sitta på nålar en lördagsmatiné år 1945. Skulle de tappra FBI-agenterna kunna övermanna fienden och rädda den hjälplösa hjältinnan? Man var tvungen att komma igen nästa vecka för att få besked. Ännu en diabolisk skrämselmetod. Ännu en dam i skriande behov av hjälp. Den här gången är det FBI-agent 99 som kommer till undsättning.
spänningen stiger, trots att vi vet att de kommer att klara sig. Det är ju ändå bara avsnitt 4. Det ska ju komma 8 till. Den fruktade cirkelsågen. Ett säkert sätt att ge folk kalla kårar ut med ryggraden. Så den här sortens farligheter var obligatoriska i nästan varje kortfilmserie. Lyckligtvis behövde vi aldrig se den syn som säkert skulle bli obehaglig. Nämligen om damen och sågen någon gång skulle mötas. I sista stund var det alltid någon eller något som på något sätt besparade oss det. Och nu åter till Marion. Hur ska hon klara sig ur den här knuten? Let her go. Cut, lovely. I vissa avseenden är det lättare att göra en actionfilm idag än förr. Brandscenerna till exempel. Det flamsäkra materialet i stuntmännens dräkt gör den här effekten mycket mindre skadlig. Slagsmål måste däremot arrangeras och repeteras steg för steg som man alltid har gjort. Tillsammans med stuntkoordinatorn Glenn Randall brukade Steven Spielberg och jag noggrant koreografera varje rörelse. Sikta mot huvudet, men missa. Allt hänger på sekunderna och kräver massor av repetition. Så fort den krossbara rekvisitan fått en sista förberedelse är vi klara att filma. Keep quiet now. We're gonna turn and light. Get out of it. Terry, hang on. Get out of it, Lord. Okay, Terry, I'm ready. Slagsmålet på Raven Bar tog nästan 14 dagar att filma. Mer tid än man ägnade åt en hel snabbproducerad B-film för i världen. Terry Leonard och jag hälsade nyligen på hos Glenn på hans ranch i Kalifornien. Vi pratade om de olika risker stuntmannen utsätts för i sitt jobb. Or it wouldn't work, right? They talk about all the dangers stuntmen go through, wrecking cars and airplanes, but I think Terry would agree with me that the stunt that gets more people hurt in this industry is a simple fight routine. Because when you throw a punch, you're throwing it with all the force that you would throw to hit somebody, but yet you're missing them by inches. There's a lot of stuntmen that just cringe when they find out that they have to do a fight with an actor that's not had a great deal of experience doing them, only because 9 times out of 10 they're going to get hit some way, some place. Okay, first move, boom, lock, boom. Tack vare Glenns rörelseschema slog undertecknad inte en enda gång någon stuntman under de invecklade slagsmålscenerna. Uppgiften för Glenn, mig och regissören Spielberg är att få varje slagsmål att se verkligt och äkta ut. Kamerornas placering är mycket viktig. The thing that we're talking about is that if the camera's over there, for instance, that I don't have to just miss him. I can miss him by a foot, right? You always have to work your fights to the angle of the camera, so that, say, well, throw a punch here. Throw a punch there. Yeah. Okay, now if the camera's right there, they're going to see a 6-inch gap there. 6 inches, yeah. Right, no way so now, he can make no. it look. So right. Now if you wanted to make a direct hit, you just turn his body a little bit and so throw the punch here at the same distance. If the camera's at this angle, it's going to look like it tore his head. So all I have to do is throw right there. Yeah, I got to be right here. I can, how far out do I have to be? But if the camera were here, it would be so if I'm back here and it goes like that, the one who's selling it is him. I don't have to be anywhere near him. One of the difficulties with
choreographing a fight with as many people as we had in the bazaar is that you've got 15, 25 moves. Everybody has to be in the right position at the right time. Varje rörelse är som en replik. Man måste lära in den utantill och göra den exakt så som man har repeterat. Tjurpiskan. Indiana Jones effektfulla visitkort. För att lära mig behärska det här livsfarliga vapnet övade jag på fritiden. Inte så mycket för konstens skull som av ren självbevarelsedrift. Efter flera veckors självförvållad misshandel var jag äntligen beredd att utsätta andra för den. Stuntkoordinatorns privilegium är att han får välja ut några trick som han vill göra själv. Glenn ska försöka välta lastbilen så att den hamnar på taket. Det tricket hade inte gjorts tidigare med så enormt tungt fordon. För att välta bilen skulle en bit av en telefonstolpe skjutas ut ur botten på bilen med kraftiga sprängämnen. Glenn skulle både köra bilen och spränga laddningen. If the truck should go leave the ground and then pitch on its roof, Glenn is protected by this roll cage. Trots risken ville Glenn göra den här scenen själv. Han förklarar varför. Well, I've been doing stunts for about 18 years as a performing stuntman. It's very difficult at this stage in my career to just point my finger and ask somebody else to do it. So I still enjoy doing stunts, so I will perform. Jag har tagit flera timmar och jag är klart för den här tagningen. Flera olika kameror. Några av de fjärrstyrda kommer att filma den korta men besvärliga scenen. Det blev inte den sensationella effekt Glenn var ute efter. Perfektionist som han är så skulle han vilja göra en omtagning. Men Steven Spielberg är mer än nöjd. It looked like it went up in the embankment, lost control, and rolled over. It's very real. That's the way it should be. They never really do what you want them to do. I was hoping for a little bit more spectacular fall. Men i den färdiga filmen så ser vi att regissören hade rätt. Den första och enda tagningen fungerar bra. Och vi har sett vår specialbyggda 5-tons lastbil för sista gången. Arablegionen anfaller fienden ur bakhåll. Bara några få ord i manuset till Ökenlejonet skulle komma att förvandlas till denna otroligt realistiska actionsekvens. Glenn Randall var stuntkoordinator för den här filmen också. Det tog honom ett halvår att förbereda alla detaljer i den här invecklade stridsscenen. Här fanns actionsekvenser som bestod av många olika stunttrick. What are you going to do now? We're trying to create an illusion that the horse is either shot or knocked down by whatever happens to knock him down. The horse can fall that way? Well, the key on the horse is you pull his right rein. They've all been schooled to lay down on the left side. Most stuntmen are right-handed and have more strength in the right hand. Glenn och Terry Leonard demonstrerar den så kallade bulldoggen. I den här typiska stuntscenen ska Terry hoppa ner och slå både Glenn och hästen till marken. Glenns specialtränade favorithäst Rocket kommer att falla på kommando och sedan snabbt resa sig igen, oskadd. En del tittare tycker att hästarnas fall, en vanlig beståndsdel i actionfilmer, verkar grymma och farliga.
Men i USA har man i många decennier haft stränga lagar som skyddar filmhästarna. Och stuntkoordinatorer som Glenn har både ekonomiska och humanitära intressen av att hästarna mår bra. Koordinatorn har förstås också ansvaret för människorna. You're kind of a safety valve for the entire company. You design things so people don't get hurt. Stuntmen don't have the advantage of having hindsight. You better be right to begin with, or there's hell to pay, big consequences to pay. So you're looking at all aspects of it, from the design of the wardrobe so the man can move properly in it, to the vehicles that he's using, to the safety devices and equipment that you incorporate into your show. Tack vare ny säkerhetsteknik så kan man nu göra hisnande höga fall. Som det här i Ingen blåser Hooper. En stunt man behöver ha sinne för precision, god fysik, koordinationsförmåga och så mod, helt enkelt. Låt honom göra ett gag med en motorcykel, så får ni se vad som händer. Till sist, ge en stuntman vad som helst som har fyra hjul och spring sen och ta skydd någonstans. Almost every stunt that's done today, you could look back in past films and say, well, they did something very similar to that or just exactly like it. But to come up with something that has never been done is really a feather in any stuntman's cap. We tried something online in the desert that, to my knowledge, had not been done, and that was to put a cannon in the back of a vehicle and blow it end over end. To my knowledge, I don't think any vehicle had ever really been blown end over end. So we attempted it with some armored cars and pulled it off very successfully. I'd never do a stunt. I would never find myself in a position to do a stunt. I wouldn't call anything that I did in Raiders really a stunt. I'd call it physical acting. Yeah. You know, wouldn't you? You've got a disadvantage. See, a stuntman, before he goes into a situation, he could scream and holler and cuss and do whatever he has to do. Where you have to stay in character. So when you see yourself just about ready to hit the wall and you're not supposed to hit the wall, you still have to stay in character. That's right. So I'll tell you another thing is that one of the big differences is that you got to act all the way through it. That's right. And it takes twice as much energy if you're just doing the physical part of it. Buster Keaton fick det att se så enkelt ut när världen bokstavligen rasade runt omkring honom. Precis som Keaton så var det många av stumfilmsepokens stjärnor som inte bara var skådespelare utan också gjorde sina egna stuntscener. Den populära komikern från England, Monty Banks, gjorde många tvåaktare där han ofta hamnade i verkligt livsfarliga knipor. Stuntmännen hade ännu inte etablerat sig och dessutom tänkte producenterna, varför skulle man betala ytterligare en aktör? Den stora Lillian Gish behövde naturligtvis inte ge sig ut på isen, men hon ville ha äkthet i sina filmer. Den okuvlige Douglas Fairbanks ersattes sällan eller aldrig av en stuntman. Han var med rätta stolt över sina atletiska färdigheter och kunde så charmerande övertyga både sina fans och sig själv om att han var svarte piraten. Tjuven i Bagdad.
Zorro. Indiana Jones är inte riktigt lika överdådig som en Fairbanks-figur. Men i kampen för det goda seger över det onda har de gemensamma drag. De är ständigt i underläge, men har välsignats med överlägsen intelligens och massor av tur. Det finns en annan tradition från forna dagars actionfilmer som förs vidare. Hur intensivt Indiana än deltar i slagsmålen tappar han aldrig hatten. Förr i världen, när man hade bråttom med filmningen, så var det ingen som hade tid att få klaff med de scener som filmats dagen innan. Det var enklare för alla om hjälten helt enkelt behöll hatten på i alla scener. Det var också behändigt genom att den täckte stuntmannens ansikte i stuntscenerna. Det ser ut som om Marion och Indiana är riktigt illa ute igen. Ändå ville de ju bara kapa nazisternas plan. Nu har det råkat rulla igång. En tankbil har börjat översvämma fältet med bensin. Fiendens soldater anfaller och Marion sitter fast i cockpiten. Kan de klara sig undan innan de brinner upp? Visst är det andlöst spännande, men ni slipper vänta till nästa vecka för att se hur det går. Vissa ingredienser i jakten på den försvunna skatten har lånats från kortfilmsserierna. You know me? The next time it'll be in here unless you tell me where you're going. På den tiden hade regissörerna inte så mycket pengar att leka med. Den spännande handlingen i manuset blev sällan särskilt övertygande när den väl omsattes i film. Fast ungarna på matinéerna var förstås inte särskilt kritiska. Det var vanligt att producenterna såg till att en dekor kunde användas om och om igen. På måndagen kunde den föreställa en skogvaktarexpedition i en serie. Gör om den lite på onsdagen och vi är plötsligt i Nordafrika i en annan serie. Men de som gjorde jakten hade råd att förverkliga manusförfattarnas intentioner. Den här dekoren fyller en hel studio. Den kommer aldrig att användas mer eftersom den till största delen förstörs i filmen. Den som rycker in för mig i den här sekvensen är den irländska stuntmannen Martin Grace. Hans viktigaste scen handlar om en av de 10 meter höga avgudabilderna. Steven Spielberg hade teckningar av så gott som varje scen i filmen. För den kommande, komplicerade och dyrbara scenen var förberedelserna speciellt viktiga. Indiana och hans vän Salla har äntligen hittat det begravda egyptiska tempel som kallas Själarnas källa. Den länge eftersökta förbundets ark finns där nere. Men också sånt som mardrömmar handlar om. Why does the floor move? Give me your torch. Get Robert down here. We don't have enough snakes to make the scene work. The set's too big for the amount of snakes we have. And we hardly have enough small snakes for even an insert. Literally, 2,000 snakes in the set are swallowed up so quickly. We have to get more snakes. You know what we really need? We need about
We need about 7,000 snakes in addition to the 2,000 we had here to make it work. En del av ormarna var giftiga. Alla kunde bitas. En läkare fanns i beredskap hela tiden med ormserum. Till en början var de flesta i teamet lite skärrade, minst sagt. 14 dagars filmning med massor av ormar. Men efter några dagar verkade konstigt nog som om teamet inte brydde sig om dem. På något sätt lärde de sig vilka ormar som var farliga respektive ofarliga. Men ingen av ormarna hade lätt för att ta regi. You love fire. In the script, you're supposed to hate fire. Why do you like fire? You're ruining my movie. You are. Are you scared of snakes? I hate them. Are you really? How about you? I had a phobia of snakes. They don't bother me at all. When I was a kid, I worked in a Boy Scout camp as a nature counselor. We used to collect them, you know, run and catch every snake we could. And I had no fear of them whatsoever. I'm surprised. I mean, when I go around talking about the picture during publicity and stuff, I am amazed at the number of people. That's the most frightening thing in the picture to them, are the snakes. And they said, how can you stand to work with all the snakes? Eftersom de inte störde mig hade jag inget emot att göra den första scenen med dem. Jag skulle fira mig ner från statyn 15 meter ner. Lite fysiskt krävande, men någon stunt man behövdes inte. I'll come down in a second. Okay, fine. As soon as he comes up, I'm coming down. We'll see where he is when he's 40. And we'll do it the real way. We're all set now. No, it's... Coming down. Steadily. Whoa! Right. Now, whoa. Carefully. You're right in there. Now, gently, boys, gently. Boys, good. Ready? Come easy! Snakes jump back at the same time. Indy jumps back. And we do a long push in on the... Triumfens ögonblick är nära för Indiana. Äntligen ska förbundets ark bli hans. Don't touch that. Hello! Hittills har Indiana lurat nazisterna, men nu är det deras tur. De kommer att ta arken ifrån honom. De planerar att begrava honom levande tillsammans med Marion. Ännu en andlös, spännande situation. Hur i all världen ska Indiana kunna rädda Marion den här gången? If she falls, she goes into the snakes. But that shouldn't bother her, because the fall will kill her. I'm gonna get some mustard knife. Ben's really killing you, huh, Harrison? Det är stuntkvinnan Wendy Leach som rycker in för Karen i de här farliga scenerna. Traitor, you get your hands off of me! Karen lärde sig aldrig att trivas i reptilernas sällskap. Harrison is in his big boots and his gloves and his pants and his leather clothes and stuff, and I have this little sort of thing and naked arms and nothing on my legs and bare feet and couldn't stand them on my feet. Härnäst, den viktigaste stuntscenen i hela tempelsekvensen. Hi, good morning, Martin. How are you? Good day for you. Martin Grace ska följa med statyn ner när den välter. Rocking it back and forth and the arm drops off. I'd like to go up and just have a look at it. Han känner trycket på sig. Om stuntscenen inte blir bra första gången så kommer det ta 4 dyrbara dagar att förbereda omtagningen. The jackal, as I recall, was maybe 28, 29 feet high, plaster of Paris, but still incredibly heavy. And they made it, we put big
hydraulic air rams on one leg and hinged it at the bottom of it. So we knew exactly the plane that it was going to fall on. Yeah, it could only fall one way. It could only fall one way if everything went right. And we had a huge breakaway wall that it broke through. It was your device to get out of that particular trap that you found yourself in. Genomförd på en tagning, trots att en viktig replik hamnade fel. Yes, it went too soon. And I mean, that is when you have to think very fast. I was actually hanging down and started going. I should have been actually in my position. So, I mean, stunt people are very fast-thinking people. And in situations like that, you have to think very fast and get it together. We've got sort of lightning reflexes, very sharp minds. And a great combination comes up with the goods.